ensemble där nere och sen ett band som jag plockade ihop, eller som jag spelade med då jättemycket med Kjell Öhman. Det var ett fantastiskt år. Jag bodde då på Eholtsgatan, nej vänta vad säger jag, vad hette gatan? Sankt Johannesgatan. Och hade 8 minuters promenad till och från jobbet varje dag i ett år drygt. Det var grejer där. Vi ska ta en låt från Cornelis igen. Det här är en engelsk förlaga, eller amerikansk förlaga. J.J. Cale har skrivit den. En singer-songwriter. Och den heter After Midnight, egentligen. Och det gör den väl nästan nu också, fast Cornelis fick ihop en text som handlar om en droskchaufför. Eller en droska, faktiskt. Den heter Droskblues. Yeah.